Jag var borta och slängde flaskor för det finns sortering här borta. Och då under tiden så hörde Carola att någon tog i dörren i handtaget. Och hon trodde ju såklart att det var jag. Ja, vi ska helt enkelt upp samma väg som vi körde ner hit nu. Och så 1,5 mil nordöst. Får vi se var vi hamnar. Fan vad mycket småflugor det är. Jag hatar dem. Men det är spännande. Ja. Det är ett litet äventyr. Det ser ut som den. Oj, det är kringelikrokigt där. Ja, så fruktansvärt. Herregud vad mörkt det var. Här hänger han. Nu är vi på väg upp igen. Fast idag ska vi till kyrkan här i Moistier eller vad det heter. Och kyrkan ligger ju jättehögt upp på berget. Vi var uppe i stan igår men nu ska vi vandra ännu längre. Och det är liksom serpentingångar dit upp. Och så har de varnat för att man måste ha väldigt, väldigt bra skor. För trappstegen är små och hala. Halkar man på dem så åker man rätt ut för stupet och störtar 250 meter ner. Samuel, vadå? Nej, jag skojar lite. Nej, men vi får se hur hala den där trappstegen är. Det är jättehögt upp. Men jag tror vi får väldigt fin utsikt därifrån. Men vi har bara kommit en sjättedel kanske. Jag är helt slut. Ja. Där uppe i kyrkan. Kolla vilket fint café. Det är en som jobbar med tak. Ja, här börjar det värsta man kan tänka sig. Rätt upp här. Det stod på en skylt 40 minuters promenad stod det. Det är inte långt om man tittar men ja, vi får se hur långt det tar. Klockan är 13:38. Nu är jag ju lite nördig när det gäller vissa grejer men om man kollar taket där hur man har, det är ett hus där nere. Man har fogat ihop det med berget. Tätat det. Märkligt. Vi har inte gått många trappsteg och redan nu börjar det bli utsikt. Ja, alltså otrolig utsikt här uppifrån måste jag säga. Vi är ju högt upp nu. Och men det är ändå lite svårt att fånga de här massiva, vad säger man, de här mäktiga bergen som är bakom oss. Och sen så ser ni sjön som är där som vi var vid igår eller som vi lämnade. Den är inte så långt bort. Och så kommer bergen här. Och de är stora alltså. De är rejält stora. Carola är höjdrädd så hon tycker det är otrevligt som fasen. Men ändå så ska hon upp och klättra här. Hon vågar inte kolla ner. Här var det en öppning. Där uppe är Carola. Och där uppe är kyrkan. Flåsar så är inte det konstigt, det lovar jag. Jäklar vad många trappsteg. Och härligt och fridfullt det var här.
Där nere ser man en liten vit prick. Det är taket på Frankelito. Och vi kan gå in i kyrkan. Det är nog för mörkt där, tror jag. Jag går ut och mässar någonting här som jag vill. Vad gör Jag han? går runt och mumlar någonting. Jaha. Ja, det är någon som pratar med Gud. Herregud vad mörkt det var. Här hänger han. Mannen som följer med oss vart vi än går. Det är kolsvart där inne, men det verkar som kameran tar det mesta. Det kan inte vara lätt att ha gudstjänster här uppe. De får ju aldrig några besökare. Undrar vad han hade gjort. Han gick och mumlade som fasen där inne. Ja. Hjälper det att gå upp hit då? Man böjer sig över klippan. Varför tittar du inte hit? Nej, jag ska komma. Jag vet inte hur högt upp det är. Det måste ju finnas siffror på det. Där nere är ställplatsen som vi stod på i natt. Långt där nere. Man ser bilar där. När man är så här högt upp så är det lite lättare att se naturen eller landskapet i de här områdena. Det är väldigt mycket sådana här pilar. Heter det pilar? Cypresser menar jag. Cypresser, de är så spetsiga och jättehöga. Man ser dem så tydligt fastän vi är långt, långt bort. Tomterna och husen ser så fina ut här uppifrån också. Ja, de är fina där nerifrån de här kanske, men man får lite perspektiv över det när man är här uppe. Nu ska vi knata tillbaka ner och så ska vi se om den lilla affären är öppen här nere så vi kan handla lite mat, tänkte vi. Kolla här nere, vad fräckt. Ha? Har ni sett? Det är en hel del folk på väg upp i trappan här nu. Ja, det här är magiskt. Så är ni i dessa trakter så missa inte det här stället. Eller hur, Karo? Nej, en gång måste man vara här. Ja. Nu ska hon hålla i räcket på vägen ner där. Jag också. Det är halt. Det är hala stenar som fasen alltså. Så nu tar vi oss ner. Ska vi ha en liten mixdoplatta här, får vi se vad det blir för någonting. Det såg jättegott ut. Fantastiskt gott ut. Ja, det är lite cornichoner också som du gillar. Nu hugger vi. ...7731 steg har vi tagit idag. Ja, de är fan upp för allihopa. Nej, det är några nerför också, men väldigt många steg uppför. Men det var det värt. Nu när vi kom hem här så kom jag ju på att jag hade en sån här specialare flamingoöl igen. Det här är den andra i ordningen. Jag köpte 4 stycken sådana olika öl. Jag tänkte jag skulle ta den här. Se hur den är. Ambre heter den. Flamingo Ambre. Den är på 6%. Den förra vi tog, den var ju grumlig och den skummade ju en halvtimme innan jag kunde dricka den. Den ser lite skummig ut. Det var god färg på den. Älskling. Det var jättemycket sånt lödder. Får låta den hänga i ett tag där innan jag dricker. Mycket trevlig tur upp till kyrkan där på toppen idag. Alltså fantastiskt fint.
om man orkar att gå upp för lite tyngre trappor så det var fantastiskt. Jättetrevligt. Men det är som de skriver, det är jättehala trappsteg så man får vara försiktig så man inte trillar helt enkelt. Det blåser till som fasen emellanåt. Kommer jäkla vindbyar. Och så blir det vindstilla. Men det blåser högt upp känns det som i trädtopparna. Nu har den sjunkit ihop lite. Nu ska vi testa den. En näve jordnötter till den hade varit gott. Den var söt. Väldigt söt. Det var ingen beska alls. Det var bara sött. Lite annorlunda. Inte min favorit. Herregud vad fåglarna kvittrar alltså. Det är så mycket vår som det bara kan bli i luften. Ja, det är inte bara vår i luften, det är städning också. Och byte av sängtillbehör eller på att säga med lakan och handgott och hela den där biten. Nu ska dammsugaren fram. Bland allt bröte som är här inne. Vi har ju inte bara 2 cyklar utan vi har ju allt möjligt. Vatten och trappor och staket och ryggsäckar och kläder. Allt möjligt. Men den här dammsugaren har jag gjort så att den ska vara ganska lätt att plocka fram här faktiskt. Så. Det är en sak som är svår att missa nu. Och det är vårkänslan som är alltså. Den är helt otrolig. Alltså ibland så kvittrar fåglarna så högt så att man liksom, vad är det som händer? Igår hade vi 18 grader och nu är det väl 12-13 här på morgonen. Så att det går ju mot vår och jag tror det går ganska fort. Man ser när man tittar på alla träd och så runt omkring här att det börjar bli knoppar överallt i princip. Vi hoppas att vi åker liksom med den tiden några veckor nu så att det liksom, förstår ni, så att det hänger med oss bakom bilen liksom. Det blåser med oss våren. Vi suger med våren upp norröver nu. Solen är på väg att tränga igenom det. Men nu ska vi åka norrut. Det låter nästan som det är åska, men jag tror inte det är åska, det är något annat. Nu ska vi åka norrut och vi kommer, vad säger man, liksom knyta på Route de Napoleon. Och där har jag sett en liten stad som ser fantastisk ut också. Och där finns ställplats. Så vi tänkte vi åker dit. Det är inte mer än 6 mil härifrån. Jag tror inte vi passerar något extraordinärt på vägen dit utan vi åker dit idag. Och det är små vägar och kringliga och krokiga vägar så som jag vill ha det egentligen. Det är alltså vägar där man åker i max 50 kilometer skulle jag säga. Ibland kanske lite mer men ibland mindre, 30-40 kilometer. Nej men jag gillar att åka sakta. Jag gillar inte att ligga på motorvägar och bränna liksom utan det här passar perfekt. Och det är ingen trafik heller nu. Det är så lugnt och skönt. Dock så är det en hel del husbilar på ställplatsen. Här i den här staden så finns det en ställplats som ligger här uppe och det är Camping Car Park. En trevlig ställplats, de har ingen el dock. Men de har alla andra faciliteter. Sen är det 3 campingar. Det är bara några 100 meter mellan de här 3 campingarna. Men den här öppnade lite tidigare, de andra har inte öppnat. De öppnade 2 veckor. Den här campingen får väl 3 starka Frankelito. Inte mer än så. Jag gillar campingen. Men jag ser att den är eftersatt och det tycker jag är tråkigt. Man ser liksom rännor i marken där vatten ska rinna och alla brunnar. Allting är helt fullt med jord och inte i ordning. Fullt med pinnar och
sådana här saker. Och gräsmattorna är dåliga. Väldigt ojämna parkeringsplatser. De är ojämna som fanns. Så man måste ha liksom klossar att köra upp på. Det finns några fina platser borta vid ån där borta. Sen så tror jag när löven och det börjar komma ordentligt här så blir detta en väldigt lummig camping. Skydda mot solen på sommaren när det är 30 grader varmt. Vi pratade med en kille på en bar vi satt på där uppe igår och han sa det är egentligen perfekt tid nu. För det är jättevarmt på sommaren här och det är fullt med turister. Allt har väl sin charm, men det är lite godare att promenera där uppe i den här fina staden när det är mindre folk här tycker jag. Toatömning och gråvattentömning ligger ganska krångligt till så att man får trixa rejält för att komma dit. Verkar det bra? Är det här eller? Ja, du kan öppna det så drar du ut den spaken som är under handskarna där. Det stora röda handtaget. Bra älskling! Ska du ta toa med? Såna här grejer liksom, ett exempel på vad jag sa förut när det är lite eftersatt och så liksom. Det här drar ju ner betyget lite grann. Jag menar, det är ju så simpelt, det är bara kapat in den där slangen och sätta dit en ny slangklämma och fixa det liksom. Det känns inte som att jag som gäst här ska behöva ordna det. Ganska så ojämna platser är det ju. Det finns ju folk som retar sig som fan på det. Men det gör inte jag. Nej, inte jag heller. Nej, jag har inget problem med det. Här är ju ganska fina platser till höger med Vatten bakom. med vattnet som rinner där. Älskling, nu när du gjorde rent tanken där så luktar det illa i bilen. Ja, men det luktar rent i tanken. Ja, det är bra. Det är käckt att det är så lätt att göra ren gråvattentank. Ja, det är så bra att duschslangen räcker till öppningen där. Ja. Du bara tar den och så satte jag den på, går ju att ändra. Strålen på den. Ja. Här var det smalt det. Ja, här var det fan med smalt. Ja. Går det? Ja, det går om du kan köra längre häråt. Ja, det gick fan med. Jag trodde att den grenen skulle ta i det. Här är det inte mycket. Du kan plocka lite. Det blir bättre här fram. Det är bara kurvan här mest. Det är tur att du har tungan rätt i mun. Det är inte brett. Du är bredare än vad du tror, älskling. Ja, jag ser det. Jag ser det. Den andra vägen hade varit mycket enklare. Jag ska ta göra ren vindeltorkare innan. Så Du kan inte köra för nära där för du har överhänget. Däremot är det äckligt att gå igenom här. Full sväng blir det klart. Om du har någon koll på din stolpe här. Stolpen är inga problem. Det träder mer. Du kan svänga häråt. Du har jättelångt här, älskling. Ja, men du har ju busken där också. Ja, men den är långt ifrån. Du behöver inte alls gå så nära där. Fan, 2 meter här. Är det på insidan eller utsidan? Nej, det är på utsidan. Jag parkerar på utsidan. Oj, det kommer en liten vovve på 3 ben. Ja, det vet vi inte riktigt om det kommer gå upp för som fasen eller om det kommer ligga lagom. Det kommer att göra det i alla fall, det ser man ju. Här uppe går vägen. Ja, jag ska upp där. Jag ska tvärtom här. Ja, Nu kanske kommer det ska vänta bilar på de också. bilarna Ja. där. De har gjort det lite bredare här i kurvan. Kommer en till där. En blå sportbil. Sådana förföljer oss. Ja, men det här var ju en bra kurva. Jag tror de har gjort långa
längre sträckor här. Det var ju så korta sträckor där vi åkte ner. Ja, det var ju inte Det var jämförbart runt. med detta. Nej, det var runt och så rakt. Alltså det var kort. Det var Ner- 100 meter. Nedförsbacken hit var ju något helt annorlunda. Det var mycket kortare. Det var här vi skulle ha kommit egentligen om vi hade tagit en andra väg. Alla bergstoppen där borta. Där. Ja, eller hur? Och så orange bakom. Jag saknar någonting att hålla i mig ibland. Kommer ingen bil. Här är utkiksplats på det berget. Ja, vi tuggar oss upp för det här berget. Får vi se vad som kommer efter det. Där kommer det bli lavendel. De har planterat små tussar där. Nyplanterat. Oj, vilken fin asfalt. Nyasfalterat också. I kinda adore you, but don't get too proud. You're like my favorite snack, I won't say it out loud. I won't say you're perfect, we all know you're not. But hey, you're the best kind of weird that I got. Your songs are in my head, it's on repeat. The awkward dance I do, but only on your street. I won't say you're perfect, we all know you're not. But hey, you're the best kind of weird that I got. Ja, vi tar en dubbelparkering här va? På mitten. Ja, men det var ju käckt. Det här är en Super U Express och så är det boulangerie där också. Och så är det tvättmaskiner här bakom också. Alldeles här bakom så fanns det ju tvätteri, eller ja, tvättmaskiner för allmänheten. Så nu har vi tvättat. Och det är så jäkla käckt. Vi har använt dem massa gånger nu. Det är samma maskiner över hela Frankrike känns det som. Super U. Ja just det, Super U är det de som har dem. Så det har vi använt massa gånger. Och då liksom laddar man tvättmaskinen så går man in och handlar. När man är färdighandlad så är tvättmaskinen färdig. Och så kör man in det i torktumlaren så tar det 20 minuter till. Och de där 20 minuterna som torktumlaren tar, eller vad det nu var, 25. Det fanns ju en boulangerie här. Och då kan man gå in och köpa bakverk. Och det har vi gjort nu. 2 goda bullar och så kolla den på en riksdag. Eller vad säger jag, baguetten. Ha. Det kommer bli så gott, jag lovar. Så nu ska vi bort till ställplats. Installera oss där. Göra en god kopp kaffe och bulle. Ja, det var en stor husbil. Kanske kommer därifrån. Karburant. Här kostar det 19,39. Det är dyrt med diesel nu. Jättedyrt. Är det framför oss? Ja, där är det. Oj. Och här uppe har du grejer med. Nu ska vi se, var ska vi? Vi ska rakt fram. Mot Grenoble. Grenoble. Grenoble, ja. Oj, vad fint. Här Oj, är där är en sån restaurang. gränd in där. Tampong kan du köpa här. Tampong cordonnier. Vad är det för affär? Jag vet inte, man kan köpa tamponger. Det var knivar, var det Om man inte är så gammal som jag. Då behöver man inga Kolla husen tamponger. här. Ja. Och här nere. Ja, vad fräckt. Och Jag så tror- berget bakom här. Jag tror vi kommer närmare på den här ställplatsen faktiskt. Hoppas det finns plats. Oj, Ska de gå över vad är här? det för en bro då? Jag vet inte. Det är en bro. Ja, Konstig han var. Den var hög i alla fall, det är det viktiga. Här är en spar. Och här var en spar. Oj, Där det var var det en mysig fint. gata där. Där var det en fin gata inne också. Det var lite folk faktiskt. Ja, det var det här du såg som var ljusgrått. På kartan. En tunnel. Ja, tunneln ja. Mm. Kolla på andra sidan ligger det. Kolla bergen där. Snötäckta berg. Här är den gatan in. Här ska man köra in kanske. Nej, Men du hur får se. vänder man då? Då får man backa ut då. Det är ju det är återvändsgränd där inne. Ja, jag får vända på något vis då. Ja, här är ju husbilsplatsen. Och det är bra om du vänder på det för att Det är inte helt lätt att vända nej, det är här. träd här. Du skulle ha backa in kanske. Det går att vända här. Ja, det gör det. Allting går.
Ska vi ställa oss på den andra eller ska vi ställa oss precis bakom honom? Ska vi ta den Vi bakom? lutar jävligt mycket här nerför. Ja. Hur ser det ut bakom oss? Lutar vi där längst bak? Nej, det kanske lutar mindre om du kör ända längst bak kanske. Kolla bara trädtopparna där. Ja, prova med det. Ja. Ja, jag behöver inte backa hela vägen in här nu. Men du får kolla så att det inte är några grenjävlar där. Ja. Du kan hålla dig ut i kanten på det gröna där. Hur ser det ut? Nej, det är ingenting. Om du håller dig så långt ut du kan där på den gröna sidan där, på andra sidan. Ja, men vi får ju vara innanför. Ja, innanför sträckorna, men så långt ut du kan. För det är några strånkar där uppe, men jag vet inte hur det ser ut när du kommer dit. Nej, vi klarar oss. Jag är inte innanför nu, men jag tänkte... Så, nu ska vi promenera till staden. Ganska häftigt faktiskt med klipp eller berget här i bakgrunden och så den här delen av stadsdelen som är här. Hotel du Rocher ligger där också. Det är ytterligare lite stadsdel här borta. Kollade på Google, här är ju väldigt mycket affärer, restauranger och sånt öppet. Allt är väl öppet här, bara att just nu är det väl kanske stängt fram till ikväll. Det var en souvenirbutik med massa grejer. Massa krimskrams. Vad grejer det fanns här då? Det var en fin bild på det här stället. Det här är massa destilliseringsmaskiner. Alltså, vad säger man? Som man bryggde sprit på. Eller vin eller något. Massa specialgrejer. Ja? Men kolla om det här är pillermisten. Står det bil? Nej. Jag tycker det är så cool färg. Ja. Här var det coola kläder. Ja, det var görfint i huset. Och så har det kommit en bil och ställt sig där såklart. Här blåste ingenting här inne nu. Det känns som att vi ska gå över, va? Ja, just det, nu känner jag igen mig. Det var här vi körde och så... Det går en gata in där på den sidan. Man kan gå upp här till Citadellet också. Jag skulle behöva ha nya gummidojor. Det räcker ju bra grejer. Jag var inne och kollade på lite skor här inne. Men de hade inte mycket att välja på. Inte till mig i alla fall. Flera slaktare här. Är det något? Godsaker. Ja, och det luktar gott här. Det är en sån här puffig. Ja, det är såna goda grejer i de här vad heter det, bagerierna alltså. Usch, man blir helt tokig när man ser bakverken där inne. Helt plötsligt så inser man när man har gått ett tag att fan, det har inte varit hundbajs någonstans. Vilket jag har på många andra ställen, men här var det rent och snyggt. Bara allting som finns i stan. Det är såna jäkla blandning i butikerna. Det är både kläder och grejer. Det är en sån här riktig... Det luktar annorlunda är det. Men liksom hela den här staden har ju
haft hur mycket antikvitetsaffärer som helst i. Ja, jag får nästan böja huvudet för att gå här. Det fint det var, men det var tungt. Jädrar vad grejer. Jag tror att antikvitetsaffär tror jag är en bra business alltså. Ja, det är väldigt populärt nu. Jag går och hukar med känner jag för sen. Och de säljer grejerna ganska dyrt också. Och så får man åka omkring och leta grejer och sådär. Väldigt många antikvitetsaffärer i den här lilla byn eller staden. Den sista vi var inne i, den var väldigt speciell. Det luktade speciellt där inne också. Köttfärssåsen bubblar gott det. Det blir köttfärssås och spagetti ikväll. Bolognese. Då var det kväll, så att man skulle kunna säga god kväll då. Det är länge sedan jag tog en gin tonic. Så jag tänkte ikväll ska jag faktiskt ha med en liten gin tonic. Och jag hade ju förmånen att bli bjuden på en flaska Järnverk 25 av min gode vän Rickard. Den här kallas för ny amerikansk ek. Det är väl så, om jag förstår det hela rätt, att Järnverk 25 påminner lite om Mackmyra. Alltså du kan som både företag och privatperson forma din egen gin eller whisky, vilket du vill då. Och få ditt egen namn på, lite speciella smak och få ett fat och så vidare då. Och det här är som sagt var ny amerikansk ek. Och jag har inte öppnat den ännu, så vi ska se om vi får bort plasten här. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle göra en gin tonic, men jag tänkte att vi ska smaka på den såklart ren och se hur den smakar. Jag har ju haft förmånen att få dricka Mackmyras gin och den tycker jag är fantastisk. Både ren och speciellt om man blandar och gör en gin tonic på så pass fin gin då. Det luktar ju gott. Det smakar gott också. I min mun, jag säger väl det ganska ofta, men i min mun så var det faktiskt lakritstoner. Jättegod var den. Men vi blandar till en gin tonic tycker jag. Gott om is tycker jag hur man ska ha när man gör en gin tonic. Jag hade 4 bitar kvar här, så det blir ju alla de bitarna såklart. Kvällen är lång, så vi kör en 6 tycker jag i den här gin tonicen, så håller den en stund. En rejäl variant. Och sen så kan man ha citron, vilket man vill, citron eller lime. Jag föredrar bägge delarna, men ibland tycker jag citron eller lime är jättegott. Och då vill jag ha rikligt med lime. Så snåla inte på limen, utan se till att få i gott om lime. Citrus överhuvudtaget gör ju att det blir jäkla god smak, alltså. Det tar lite till det. Man får ju prova sig fram såklart. Men här har vi ju gott och väl en 5 lime. Varför inte ha ett litet sugrör till, och det kan man röra runt med lite grann så här. Och så slänger vi en liten limeskiva. Det ser både bra ut och det gör inget dumt med drinken heller. Mannen som kom på de här metallsugrören, han är miljonär idag. Det var en lyckad grej. Sen så använde jag Schweppes Zero idag.
Jag är lite åt originalet egentligen, inte Zero, men det funkar så pass bra med Zero så jag försöker faktiskt vänja mig vid Zero. Och så fyller vi upp det här glaset så pass stort så att det går i princip en hel 33 centiliters burk. Men det är ju så att säga, vi ska ha en gin och tonic för hela kvällen. Så att 6 centiliter och sen 33. Slut. Och där har vi det. Och satan vad god den var. Trots att man har Schweppers Tonic Zero så blir det så jäkla gott alltså. Skål på er! Kvällens, eller man kan säga Frankelito GT helt enkelt. Den tillsammans med lite jordnötter och så här bak soffan. Det blir kanon. God kväll på er! Ja, nu är det frukosttid och min frukost består av rostat bröd med lite marmelad och ost och så kaffe. Jag tycker det är så jäkla gott, men det är inte så ofta jag äter, men nu har det blivit så. Det är mest sådana här formbröd man får tag på i de här affärerna här tycker jag. Om man inte köper baguetter och hembakat i bagerierna. Och så är vi i Cisteron. Och det var ju jättefint det. Jävlar vilka smala fina gränder och gångar och det var allt möjligt. Så här var jättefint. Miljön runt omkring den här staden är jättefin också. Men vi ska åka vidare idag. Jag vet inte vart vi ska åka faktiskt. Vi har ingen koll riktigt. Det är söndag också så det är ingenstans som är öppet. Utan det är stängt det mesta. Sen så satt jag och kollade på ett träd där ute. De här träden som står här, de är jättevanliga i Frankrike. Och jag vet inte vad de heter faktiskt. Men barken som är på träden ser precis ut som sån här kamouflagenät som militärerna har. Ser exakt likadant ut. Så det är lite lustiga träd faktiskt. De är jättefina. Står ofta i långa rader i alléer och så också. Men vi har pratat sagt så förut vet jag. Det är du som har kommit med konstiga uttryck. Det betyder att vårkänslan är perfekt. On fleek. Det är någonting som är alldeles perfekt så är det on fleek. Ja, ibland måste man bara intala sig själv att livet går vidare. Man kan liksom inte stanna överallt och man kan inte stanna så länge heller utan det finns ju ett mål och det finns ett hem och sådär så att men det är på något sätt om jag ska relatera till det vi håller på med nu då när man är ute och reser så här så kommer man faktiskt till platser ibland när man känner här skulle jag kunna tänka mig att bo. Det är ju inte alla som gör det men både jag och Karro får den där aha-känslan ibland. Här skulle jag kunna trivas. Och så är det med lite vemod som man lämnar olika platser. Och det kan ju vara vad som helst. Det kan ju vara naturen och det kan vara folk man har träffat. Och flera olika bitar som passar bra ihop så att säga. Men det är så. Vi ska vidare. Och det är likadant här. Jag känner att jag skulle vilja lagt mer tid här fast jag vill inte lägga tid här i stress så att säga. Att försöka göra så mycket som möjligt på så kort tid som möjligt. Utan man skulle vilja liksom se sig omkring i de här områdena och göra både det ena och det andra. Men det finns inte den tiden nu utan vi ska ju norrut och vi ska uppleva våren hemma och sådär. Så att den oron man har i kroppen, eller oro är fel uttryck men det lilla stresset man har i kroppen gör ju att nej, vi ska vidare. Och sen så har vi ett utsatt datum också. Vi ska tillbaka till återförsäljaren där vi köpte bilen. Och de ska eventuellt fixa ett par saker som inte fungerar. Bland annat den här solskyddsmarkisen som är fram. Den går inte att köra upp och ner uppifrån. Bara nerifrån. Den funkar elektriskt neråt men inte upp tillbaka igen då.
Och jag har faktiskt lurat lite på det själv vad det kan vara. Men jag vill inte bröta för mycket med det där. Så att det är lika bra att de tittar på det. Och så är det ett par andra saker. Det är så jäkla fint i den här staden alltså. Vi är ju på route Napoleon nu. Och vi kommer ju fortsätta på den upp mot Grenoble. Eller Grenoble. Och sen så ska vi upp till Annecy. Där har vi varit tidigare. Det finns en liten parkering för husbilar. Jag tror det är 10 platser. Jag hoppas att vi har tur och få plats där. För får man ingen plats där så tror jag det är kört. Det finns ingen annanstans att parkera i Annecy. Det är liksom... parkeringar är det bommar för. Så det är bara 2 meters bilar som kommer in och sådär. Så att det finns den parkeringen. That's it. Lite tråkigt. Det finns en camping men jag tror inte den är öppen nu. Så... jag hoppas det. Vi vill ha de här sniglarna som vi åt förra året i Annecy. Plus att vi är ju där, ska säga, 3 månader senare nu. Så att det är vår i Annecy. Jag kollade den dagen, då var det 18 grader och solsken i Annecy. Och jag bara kände hur härligt det kommer bli att sitta på en utservering och käka sniglar och ta ett gott glas vin där liksom. Vilket jäkla antiklimax. Jag har liksom... i 1 års tid nu gått och väntat på att få äta sniglar på samma restaurang som det var förra året. Så det är liksom ett mål vi har framåt nu då. Här står Frankelito. Då har vi tagit hand om disken, kört upp sängen i topp, varit slängt skräpet. Och nu är det dags att ta sig ut här och så ner, bort förbi en rondell här. Det är jättefint med sjön här nere. Eller inte sjön utan det rinner som en å här. Eller älv eller vad man ska kalla det. Ligger ett jättefint stort hus där i sån här terrakottafärgad fasad. Det är så jäkla fint. Och så bergerna i bakgrunden som fortfarande är snöbeklädda. Och så ja, de klipporna som är här bakom som vi filmade igår, de har ni ju sett. Ja, det är helt sjukt fint här. Så jäkla fint. Och så finns det ett citadell, alltså en kyrka och en ruin, eller inte en ruin men som en borg här uppe. Vi sparar den helt enkelt, så tar vi den nästa gång. Då kan vi åka tillbaka hit till den här ställplatsen och så kan vi ge oss an och klättra upp dit istället. Då vet vi det. Att vi har något som vi inte har sett där. Ja, det finns mycket vi inte har sett där. Det verkar vara ett paradis för folk som gillar att vandra och cykla framförallt. Och sen motorcyklister. Här är jättemycket motorcyklar för det är så kringelikrokiga vägar och sådär då. Så det är en och annan sportbil som kommer och fräser förbi här. Mycket trafik har det varit på den här ställplatsen, men det har varit tyst i natt. Men det börjar rätt tidigt, slutar vid 9:30 på kvällen. Men jag har inga problem med det alls. Nu åker vi. Vi står och väntar på att få komma till vid gråvattentömningen här. För det finns en sån station här. Gråvatten, färskvatten och toatömning. Nu funkar inte färskvattnet och det. För den här stationen är ur funktion. Så vi har inte behövt betala någonting här innan. Men det var en annan sak jag tänkte jag kunde berätta. Jag var borta och slängde flaskor. För det finns sortering här borta. Och då under tiden så hörde Carola att någon tog i dörren i handtaget. Och hon trodde ju såklart att det var jag. Men jag var ju inte här. Jag stod ju naken så jag kunde inte kolla. Och hundarna började skälla. Och sen så när hon kollade ut då så var det en gubbe med ryggsäck på utsidan bilen. Så han lite sliten ut. såg han sliten ut. Så han gick och kände i handtaget den jäveln. Vad tur att inte jag var en bit bort såg det. Men de här börjar ju skälla som dårar så att de kommer av sig. Ja, så kan det vara. Sånt som händer.